Ryck i den bara. Ryck. Ja. Hallå Andreas. Hallå. Det är inte kast dörren, men jag ska få lagat nästa månad så. Ja. Pengar. Ja, ja. Fick du vänta länge? Nej, det är lugnt alltså. Det var inte så farligt. Skönt att se dig. Ja. Du har... Du har vuxit. Ja. Det har du. Hur är det med dig? Jo, det är bra. Det är bra. Och vad har du haft för dig då? Inget särskilt. Alltså liksom bara... Bara softa liksom, du vet så. Softat. Ja, alltså, bara tagit lugnt liksom så. Okej. Softat. Ja. Hur är det själv då? Jo. Det går bra. Eller vad jo, liksom? Det är... Det är... På hela tiden. Ja. Jobb och... fixa med lägenheten och... Ny bil. Ja, jag ser det. Ja, ja ny och ny, men... Men den har en full tank nästan i alla fall. Ja. Den är fri till att köra nästan hur långt som helst. Ja. Har du sig? Nej. Var har du slutat? Länge sedan. Va? På riktigt? Kan jag låna pengarna? Vad ska du låna pengar till? Tänk köpa sig bara. Nej, sig det får du köpa för egna pengar. Va? Jag hjälper dig med mat och hjälper dig med kläder, men inte sig. På riktigt alltså? Ja. Det är... Jag ger dig inte pengar till såna fördärvliga saker. Va? Nej. Alltså, vi har inte ett sätt på... Alltså, kan du inte bara ge mig 50 spänn? Alltså, jag betalar tillbaka, alltså, det är inte det. Alltså, jag har inga pengar. Alltså, så. Du får tillbaka dem alltså, om du vill det. Alltså. Sig är det sista du får pengar till för mig. Inte bara för hälsan, jag har slutat. Ja, jag vet, men alltså vad liksom, det att göra med något alltså? Du är inte odödlig. Ja, men vad fan har det att göra med det här alltså? Alltså så här 50 spänn bara. Fan vad du liknar mig alltså. Va? Nej, du får... Kan du inte... Alltså 50 spänn? Hur länge sedan var det vi... Kom igen alltså, vad fan... Du, jag har börjat med båtarna igen. Va? Ja, träbåtarna, det jag höll på med när du var liten. Va? Har du på med båtar? Mm. Jag säger just. Ja, vad... Alltså, vad gör du då? Alltså? Som målar eller vad... Vad gör du? Ja. Mest är jag utomhus.
och laska trä och pluggar och linolja. Sånt där roligt. Och de säger att man ska hålla på med saker som man känner sig engagerad i. Och det säger de på mötena. Vadå för möten? Vadå? Alltså, vadå för möten? Ja. Jo, mötena, de... Alltså, vad är det för möten? Alltså? Ja, det är... AA. Jag går på A-möten. Va? Ja, visst. Har du blivit sån... Bryten, alltså? Ja. Ja, ja. Jag har inte trott så mycket på det innan, men... Det har hjälpt mig en hel del, faktiskt. Ja. Jag har fått en peng och allt. Ja. Ett 3 år sedan jag slutade. Va? Bryten? Mm. Jag trodde aldrig om det. Du säger, alltså 3 år? Ja. Och så sa de till mig också att... ja... Det är min sista chans. Och sen går det inte längre. Kroppen pallar inte mer. Och så har jag fått hjälp med terapi mot min ilska. Hur går det då? Går det bra? Ja, det går. Och så är jag en massa undertryckt ilska som måste få bukt på. Kontroll över den, för annars går det inte. Du borde egentligen pröva på det också. Alltså, vadå? För ilska, eller? Nej, du borde börja NA. Seriöst? Ja. De kan hjälpa dig. Tror du, ja. Tror du verkligen NA kan hjälpa? Ja. Fan du alltså. Du vet Kjell? Vadå? Ja, du är farbror Kjell som du tyckte om att vara med när du var liten. Ja, ja, jo, jag kommer ihåg han. Det går himla bra för honom nu. Ja, okej. Okay. Fixat ny verkstad och byggt hus och han har en ny fjälla. Det går riktigt bra för honom, hela alltihopa. Vad fan? Funderar lite grann, vet jag, skulle kunna fixa en praktikplats för honom. Det hade varit skitschysst alltså. Mm. Skulle, ja. Men du vet, då måste vi sätta upp en del regler. Så, vad då för regler? Ja, men så att vi kan lita på varandra. Vi måste kunna lita på varandra. Alltså, men alltså, vad är det för regler? Alltså? Alltså, vad... Du måste du fattar ju själv att alltså, det är stopp med alla droger. Men framförallt, du måste sluta träffa dina pundarkompisar. Om man inte gör det så funkar det inte. Det säger de på mina möten. Vet, annars är det raka vägen till behandlingshemmet igen. Det finns ingen annan väg. Va? Är du seriös? Alltså behandlingshem? På riktigt? Det är massor som står på spel. Mitt jobb står på spel. Jag kan inte riskera någonting. Men fan, alltså, vi har inte träffats på... Alltså, så ska du börja läxa upp mig som gör något jävla barn? Alltså. Nej, alltså... Men vad fan håller du på med? Alltså?
Lugna mig. Vadå lugna mig? Alltså, du har aldrig varit där för mig. Alltså. Du har inte ställt upp en enda jävla gång. Alltså, du var aldrig hemma. Och när du var hemma så var du bara full. Alltså, du känner ju inte ens mig. Alltså. Snälla. Nej, men du känner inte mig. Alltså, nu börjar det låta som din mamma. Nej, alltså, sluta nu. Detta funkar inte. Alltså, du får släppa av mig. Alltså, helt ärligt. Alltså, det... Alltså, släpp av mig, alltså. Stanna här, men, alltså. Men, va? Nej, alltså. Släpp av mig, alltså, här. Thank you.